Mannen och den unga kvinnan ska åka till havet. Och vid havet ska de låna en båt och ro långt, långt ut. När barnet sedan springer genom trädgården tänker det på havet och på båten och på fiskarna som slår. Och ingen viskar till det att det bara har 4 minuter kvar att leva. Han är en av vårt lands mest framträdande författare inom den svenska 40-talismen. Ett författarskap som till stor del präglades av ångest och mörker. Men Dagerman visade även prov på motsatsen. Flera av hans över 1000 dagsverser speglar en mer humoristisk sida. Dagermans samlade verk består av 4 romaner, ett antal noveller, teaterpjäser och dagsverser. Med en mor som strax efter födseln försvann från hemmet och en far som arbetade i Norrland växte Stig upp hos sina farföräldrar och hans barndom var, så vitt man vet, ljus och harmonisk. Stig Dagermans litterära debut kom 1945 med romanen Ormen. Boken bygger till stor del på Dagermans egna minnen och erfarenheter från soldatlivet. Den svenska kritikerkåren var förbluffad över den 22-åriga nykomlingen i det litterära Sverige. Olof Lagercrantz i Dagens Nyheter skrev: "Så våldsamt övertygande har ingen svensk författare i detta sekel debuterat." Även om Stig Dagerman var ganska lycklig vid den här tiden gjorde sig livets dramatik påmind. Hans älskade farfar i Älvkarleby råkade ut för en mentalt störd och svartsjuk man och han blev brutalt mördad. Även farmodern dog strax efteråt, troligen av chocken över att förlora sin man på ett så brutalt sätt. Och det är då i det ögonblicket som han själv skriver i ett barns memoarer att det var då han kände att han skulle bli författare och vilja skriva. Och då vilja skriva om de människor som han har älskat och som försvann. Så författarskapet kommer på sätt och vis ut ur en stark sorg. Men det är ju för att få frid som han skriver. Jorden kan du inte göra om. Stilla din häftiga själ. Endast en sak kan du göra, en annan människa väl. Men detta är redan så mycket att själva stjärnorna ler. En hungrande människa mindre betyder en broder mer.